Tjena tjena och välkomna till ett nytt Lucky Isle, nytt Eggwars. Fan, du har varit i semester för länge. Nej. Med mig. Jag lever. We are back in business. Jag lever. Allvar. Har du sett hur fina de nya generatorerna är? Ja. Det gäller att man kan se hur lång tid det tar tills man får den. Har du sett det nya köpsystemet också? Ja, jag landade ju ta sånt här. Har du inte sett allt som du kan se? Du är det till broar, inte i mitten. Det kommer en här direkt. Kan du typ köpa något att slå med? Jag har ett stensvärd. Ja, gå ner och spela på han. Jag har ingen block så jag kommer inte komma upp. Ja, men vad fan. Han har block. Och vårt eget inte ens inbyggt. Nej, jag inte ens med. Han kan slå sönder med handen. Bygg in dem ett block på varje sida i alla fall. Här kommer han. Han har träsvärd. Ja, han flyr. Okej. Okay. Jag slår ett slag som... Nej, okej, eller... Nej, han flyr inte. Eller jag vet inte om han flyr eller inte. Jag är inte säker. En sak jag är säker är att jag behöver åtminstone... Åh, nej, vad jobbigt. Jag kommer inte alls vänja mig ut. Det där kommer bara störa mig. Vadå? Nya byggsystemet, eller köpsystemet. Byggsystem? Ja. Sådär. Armen är färgad nu också, det gillar jag. Nej, det kom någon. Kommer hit en jävla kyckling. Ja, det är kycklingjäveln igen. Döda kycklingen. Nej, vänta, för jag hade diamantgenerator här fast den är broken. Ja, men... Jag springer in alla fucking väggar själv. Han försöker spamma ut mig med en pickaxe. Okej, okay. Gott rätt. Här är diamantgeneratorn här, men den är... Ja, jag vet, jag sa också. Jag ska köpa en matbit. Mat. Exakt. Titta. Har de höjt priset på mat, eller har det alltid varit fem? Nej, det har alltid varit fem. Men det är ibland när det är så overpowered, då kostar de bara en här. Ja, det vet jag, men jag tror de kostar fyra nu. Nej. Nej, det tror jag inte. Okej. Okay. Skriv i kommentarerna. Ingen har förlorat sitt äggen, det är ganska imponerande. Egentligen. Jag är i mitten. Har du diamanter? Nej, jag slappar en gubbe. Samma kycklingjävel. Kycklingjävel. Åh nej, det kom en gubbe här runt omkring. Runt omkring? Ja, han var dålig och han gick ner för stubb själv. Okej. Okay. Okay, var finns det fler diamantgenerator? Åh, han har järn. Va? Det tar tid att plocka upp järn nu. Jag vet. Fan, störigt. Jag så sprang förbi en som det bara tog jag typ 16 stycken. Kyckling, jävel. Kommer han igen? Ja, men... Fast det är inte samma kyckling, för att den andra kycklingen är... Jag tar som två gånger nu, tre, typ två, nej två, det som är du då. Jag fyra, det var inte. Ja, det behöver jag inte. Varför? Den här säger att den ska gå jättesnabbt, men det gör den inte. Vad jobbigt, jag har sex stycken. Kycklingjävel. Jag går bort kycklingjävel. Kycklingjävel. Backa till din här. Och där kommer kycklingjävel nummer två. Nummer då. Åh, oh, den gud kommer du också. Måste han backa. Ja, men... Ska du bygga dig upp eller? Ja, men det har buggat fast. Ja. Jag har 23 guld. Men... Det. Jag ska köpa lite andra saker också. Jag gör det. Så vänta, jag ska köpa en pickaxe. Ska jag köpa en diamant pickaxe, det är jag tror en gul kommer nu. Nej, skoja. Aj. Det går inte så bra för mig, du ser hur många jag har byggt upp en mängd. En gul kommer visst nu. Aha, okej. Okay. Han är under. Men ja, han tror att jag inte ser honom mer så. Men jag har ingen mat dock, så jag kan springa. Det är dumt. Ja, den gula står här nu. Hej. Du kan sluta smyka, får jag se. Ska jag... Ja, jag vet inte. Kan man köpa fem guld? Det har de höjt priset på. Det är nästan säkert. Vad? Kista. Han bygger sig upp nu. Okej, okay, jag sätter kista här inne. Men den gula, Max. Ja, jag kommer. Han är här. Ja, jag kommer. Jag ska fixa. Han är trä också. Du kommer ramla ner. Nej. Okej. Okay. Jag tror jag ska ta dem där borta nu. Vilka? Kycklingarna? Kycklingjävlarna. Kycklingjävlarna. Ja, kycklingjävlarna.
Hej kycklingjävel. Nu kommer den andra kycklingjäveln komma antar jag. Men jag gillar inte honom. Han slår dig. varför hoppar han ner? Är han dum eller? Du är det kommer. Han pro PvP. Jag försöker jag se om det gul också. Vad hade jag tänkt att köpa just det? Ja men. Ah, jag har två hjärtan. Spring. Är han efter mig? Det är han. Hinner jag äta guld uppe? Nej, det gör du definitivt inte. Jo, det gjorde jag. Det hjälpte dock inte typ. Jag hade ett och ett halvt hjärta som flyttade. Låt mig äta biff, låt mig äta biff. Så. Vad fan är han? Kyckling. Jävel. Varför slår du med handen? Släpp i svärd eller? Okej, det är dumt att båda går på ägget. Ja, det är väldigt dumt att båda. Jag går tillbaka. Varför får jag inte blocken när jag hugger dem? Va, du är väldigt tyst. Jag är koncentrerad. Ja, det var det jag misstänkte. Och nu kommer en gul och anfaller röd också. Anfaller röd? Eller en bruna menar jag. Nej, de kommer mot oss. De kommer mot oss. Det är lugnt, de gula kommer mot oss. Vi får stycken. Ja, båda. Aj fan. Okej, då är det inte lugnt. Ja, jag ser du snikar. Jag kommer. Ja, gör det. De når inte mig. Jag slår ner den. Ja, men det är en kyckling. Det är en kycklingjävel här. Ja, men skit i det. Ja, men han kommer slå ner mig om jag går ut. Jag vill han var inte alls här. Never mind. Ja, den andra gula flydde. Ja, jag vet. Okej, nu är det Battle of the Fierce här. Åh, oh, fuck guldäpple. Vad dum jag är. Fuck vad dum jag är. Vad gör du? Slåss du också mot en gul? Nej. Vad gör du för någonting? Jo, det gör jag visst. Vad gör du? Jag hade slåss mot varsin gul. Men jag är så jävla dum. När jag gick ner så byggde han ju sig upp såklart. Vi slaktade båda gula. Åh, oh, där är en trappa ju. Ja, jag är på de gula sönder. Jag ska bara lägga in... Nu börjar det spöregna utomhus. Gör det? Ja, det gör det. Jag vet inte, jag har nerrullat på mitt rum. Men jag borde höra dem där. Ah, nej! En gul har köpt av mig. En grön kommer! Bakom dig. Är du gröna? Slås mot de andra. Okej, det gröna blir nedslagen. Ja, okej. Okay. Jag kommer. Ja, men de andra kommer efter dig, så att... Ja, men de kan inte nå mig. De är dåliga. Nej, jag vet. Nu springer jag mot gula. Är gula? Ja, gör det! De gula efter dig dock. Ja, de gula efter dig. Bygga, håll block. Bygga rakt upp. Tre block. Nej, okej. Okay. Du skulle bara... Nej, okej. Okay. Då kan ju inte ens bygga ut. De kommer inte upp. Jag var så nära. Var är det? Ja, mm. Ja, jag vet. Jag tror jag lite klippning att göra. Ah, jag dog. Varför? Ja, för att jag trodde att deras ägg var i lampan. Där järngeneratorn är. Va? Du ser den där lampan av prismarinsaker. Ja. Ja, jag trodde att ägget var högst upp i den. Wow. Så jag kämpar nog så här i den. Tar du den gula som kommer här? Ja. Hej. Vi kanske borde hämta lite diamanter. Ja, men vi har ju diamanter. Ja, men de är väldigt långsamma. Hur många diamanter har du? Två. Jag har också två. Men det ligger det tre här. Så. Sex stycken har jag nu. Oj, what? Hela min arm har gått sönder. What? Jag har bara tröjan. Ja, där ser jag. Och det är typ en durability. Tänkte att ens jag på. Varför ska jag kolla... Jag vet inte vilka turnier jag bara flyttar med någon annan. Mm. Okej, jag trycker på att... Det kommer en grön med full järnarm. Jag rör stöva från byxor. Okej, okay, han går på cyklingjärn. Ja. Jag, jag har nästan full tjej nu. Vad kostar den här uppgraderade? Här var den guld. Grattis. Åh, tack. Det är vårt mål. Det är vårt mål med den här matchen. Död och kyckling. Skitsamma om vi förlorar.
Ja, så länge kycklingjävlar inte har rädlats. Japp. Så där är nu full chain. Ja, jag har sagt någon skull. Vad är det svärd kostar? Det 16. Kostar 16, ja. Det kan vara att jag har en grön i röven. Jag har inte. Okej, någon skjuter. Nej, det kanske har det. Kycklingjävlarna som skjuter. Jag sätter på mig lite nya saker här. Så där. Hej. Så? Hej, ja. Inget har hänt med att stå borta. Nej. Inte alls att jag följer någon. Så där, när jag är 16. Nu kan jag... Ja, då kan du kanske skaffa ägg, grön på ingång här. Som heter guld med flöjt. Åh, oh, han har punchbåge. Vi har inte sin bil. Okej, okay. Ja, bra. Alltså, jag har stensvärd. Följ gärna stensvärd. Alltså, det behöver man inte. Grön, grön håller på att bygga till oss. En svart kommer. Är inte en kycklingjävel? Jag har dias vänner. Är det en kycklingjävel? Det är kycklingar. Men jag ger mig järnsvärd då. Jag samlar till järnsvärd. Okej, han blir nedskjuten då. Ja, men vänta, kolla, du ser den gröna kommer där, ja. Ja, är på väg hos oss. Ja. De har ju pilbåge, är det det? Han skjuter. Ja, jag ser. Han missar. Aj, jävlar. Alltså, missar första skottet. Vad kostar pilbåge? 8, va? Vänta. Jag har 11. Jag bara gick ut och tog en laddning. Jag går upp. Och vid vårt ägg, vår vaktar. De har ökat priset på pilbågen. Har de? Ja, alltså de dyra pilbågen. Den billigaste kostar fortfarande 8, men sen kostar 15,25. Okej. Okay. Det är lite mycket. Men vad har de pilbågen? Power punch eller? Jag vet inte, jag kollar aldrig riktigt. Alltså alla... Power punch. Punchen kostar 25 diamant. Ja, den gröna är på väg med. Han bygger broar, vilket är eller skydd, vilket är fett onödigt. Men jag har pilbåge. Vad är det för... Jag undrar vad han har för pilbåge. Han missar. Ja, för... han har punch. Skoja. Han missar och ser dig flyga. Sånt som att han missar. Kom inte där. Aj, jävlar. Aj, jag flyger hit. Han bygger nu. Aj, pilar. Behöver du pilar? Ja, alltså nej, jag har 55 stycken. 3 stycken, det var inte värt. Vänta, var är den andra gröna? Du träffar igen. Han backar. Han vet inte hur man piltryckshotar runt hörnor. Jag går och hämtar lite han, demo. Han springer ner till mitten. What? Okay. Nej, mina pilbågsskills har helt tappat. Alltså jag är lite för det som över att kycklingjävlarna inte har gjort något jävla piss. Förresten, på tal om pilbåge, ska vi spela Overwatch? Skriv i kommentaren. Eller ska vi spela Terraria? Skriv, Terraria är det är sommaren på Steam. Så. Ja, det är jättebilligt. Vad är det guldäpplen kostar? 2! 2 guld. Herre Jesus Christ, ja. Va? Jag blev jätte... 2 år som blev helt tyst. Max, jag tror inte det är så smart att ha en trappa upp till vårt ägg. Nej. Vad var det jag skulle köpa? Jag river hela trappan. Jävlar om man kan köpa... Vad tänkte jag på? Block tänkte jag på. Så, när du trappar. Så. Där har vi en guld. 8 har jag. Jag har 2. Vi har ju ganska stor backup om vi fan ska dö. Åh! Oh! Siri Master understreck A. Understreck A, understreck. Ja, de byter till Obsidian nu. Vem? Kycklingjävla. Fuck! Jag köper den bästa pickaxen nu. Så jag skjuter ner honom där. Ah! Jag har inte träffat alla mina pilbågsskills. Träffar han på deras ägg här bortifrån. Vi kanske borde bygga in mer med uppsidan. Ah. Fixar du uppsidan?
Jag ska flytta guldäpplen lite så jag har 10 stycken. För 10 stycken behöver jag ha 16 stycken såna här. Så. Så. Köpa massor. Ah, okej. Okay. Nej. Nej. Hur mycket är obsidian? Är väl 10? Ja. Men finns det inte något guld i mitten? Nej, det är det. Jag vet dock inte vad det är. Jag går och kollar. Hey now! Du känns... Diamant behöver vi inte direkt. Mm. Eller är det väl om vi ska ha bättre pilbåge? Själv. Ja, sånt. Du, jag ser vad du gör nu. Okej, jag har hittat guld. Okej, kycklingjävlarna ser jag också vad jag gör. Synd. Jag har 13 guld. Och jävlar vad gör jag. Vad är här inne då? Här var med det om inte. Jävla botaneri. Eller vad fan heter. Go play. Här var med det om inte. Varför sjöng du den delen? Jag vet inte. Av alla delar och låten du kunde finna. Du vet att kycklingjävlarna är... Ja, jag ser. Jag har en pilbåge också som är jätteidiot. Och vänta, det gör jag också. Jag har sjukt bra läge. Ja, skjut ner honom då. Okej, okay, inte nu. Hoppas att han hörde. Hörde? Jag hörde pilen. Ja, grannar säger också på ett. Det är bara kyckling. Kyckling. Ah, what? Okej, okay, han har punch. Han kan skjuta ut mig på en väg. Fuck, vad dålig. Tack. Är det igen? Ja. Hoppas inte de har uppsättningar. Vad är det? Nej, slut på block. Ska jag komma upp till dig eller? Ja. Jag vet inte, det är ganska bra om du står ner så du kommer inte kan gå ut på block. Mm. Jag vet inte. Vi måste hålla kolla så de gröna dem inte fan. Ja. Jag måste köpa mer mat också. Jag har bara 11 biffar. Ja, nu kommer en här. Okej, det kommer ingen här. Nej, men här gör. Jag ser också. Aj. Hjälp. Fan. Alltså, sen kan han hoppa över hit med bara en diamantbygga som stör vårt ägg. Ja, det är det jag funderar på. Är han osynlig? Nej, han bara är vit. Den här killen som har bra pilbåge och... Åh, han skjuter på. Ja, jag missade. Jag spelar så mycket hans och jag har varit... Pilbågsfighten. Så jag tror att pilarna ska gå snabbare om... Yeah. Nej, okej. Okay. Fuck. Där ja. Nej, okej, okay, du dödade. Jag såg inte sånt när jag tar. Okej, okay, vänta, nu ska jag... Nu kör vi, Max. Nu kör vi. Vänta. Jag ska bygga runt deras ö. Okej, okay, det ska jag inte alls. Är det han ut? Har han någonting? Mm, det har han. Ja, den andra kom till mig också. Ja. Fan! Ah, den! Ja, du. Fyll bara på saker, det gör ändå ingenting. Jag tar reserverna. Alltså han gjorde inte så damage på mig. Okej. Ja, kycklingjävlarna tror jag kommer där nu. Förhoppningsvis. Okej, nu ska vi bara köpa uppsättningar av rustning. Nu är jag helt back in business. Nu ska vi samla diamanter som in i korv. In i korv, ja. Och köpa massa rustningar. Pilbåge har jag där med sånt här. De jagar... Prosit. Jag är förkyld. Ja, trots att han har varit i Italien. I många graders värme så är han förkyld. Exakt. Jag tror jag måste klippa ut mina rustningar. Ska jag nu iväg tittarna. Vänta. Vad ska du med det till? Uppsättningar. Uppsättningar. Here we go. Go for the uppsättningar.
Like a boss uppsättningar. Nu skjuter de där. Ja, men precis. Så ja, en uppsättning färdig, en uppsättning utan pilbåge. Fast pilbåge behöver vi inte om vi ändå behöver använda uppsättningar. Så att om vi behöver använda dem, då är vi redan på en. Okej, vi respawnar ju, det gör inte dem. Vi har ju följd på det. Vi har en uppsättning färdig. Okej, okay, nice. Nu har jag pilbåge också. Det krävs 30, 20, 27 diamanter för en uppsättning. Ja, men nu börjar det regna igen. Vad? Detta väder, det har regnat 3 gånger idag. Svensk sommar. 2 sekunder. Ja, jag vet. Love it. Ja. Så, nu alltså, det, ska vi inte uppgradera gulden, tänker jag. Vänta. Men det är inte viktigast. Det viktigaste är att skaffa uppsättning. Du, de kommer. Jag har inte slagit in den, jag har en uppsättning på mig som jag inte lagt in. Kom in, upp. Jag är här. Någon crunchbåge. Jag ska försöka gå bakvägen. Jag är bakom. En av dem går rakt på ägget, ta hjälp honom. Okej, ja, hon sög mot efter oss. Gå på henne, jag måste söka gul upp. Ja, men du får ta den andra gubben, ta den andra gubben. Bara skjuta. Varför bygger han in som... Va? Vad håller han på med? Okej, han är en uppköpe. Okej. GG! Det är ett av allt för denna videon. Det blev en bra video. Det. Jag vet inte hur lång den blir. Nej, jag har inte klippt den. Nej, men den blev... Det var... Ja, okej. Det var allt för den här videon. Tumma upp om ni gillade videon. Tumma upp om ni inte gillade videon. Prenumerera om ni redan gör det. Kommentera om ni vill att ni ska spela Overwatch eller Terraria. Eller tryck det i den här lilla frågesporten jag har uppe i handen. Ja. Så ses vi imorgon då det blir något helt annat som jag inte vet än för att vi spelar in detta bokstavtalet. Igår. Ja! Ja. Ja! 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 Alltså, var där uppe, eller? Ja, där. Där. Där, ja. Där. Precis, ja. Ja. Där. Ja, så ses vi i nästa video. Det gör vi! Hejdå! Här upp! Nu hoppar jag ner. Hej!